12 47, bestäm ekvationen för linjen som går genom punkterna. Så har vi två punkter. Det bästa vi kan göra är bestämma k först. Så k är lika med. Vi har y2 minus y1 dividerat med x1, x2 minus x1. Ska vi sätta in värdena. Så har jag 2. Subtraherar det med 6, dividerar med 2. Subtraherar det med 4. Så har vi negativ 2, dividerar med negativ 2. Så får vi 1. Hej, negativ 4, förlåt. Det här är negativ 4. Negativ 2, så det måste vara positiv 2. Förlåt för det. Och då kan vi använda vilket som. Jag brukar använda det enklaste, så använder jag 2 och 2 då. Så 2. För att leta efter m. Så 2 är lika med 2 multiplicerar med 2 plus m. Då har jag minus 4 där. Minus 4. Så att bli av med 4 där. Så att jag bara m ensam. Då är det negativ 2. Så min funktion är y är lika med 2 x minus 2. Så vi fortsätter med b. B. Så har vi k är lika med y2 är negativ 5 minus 1. Och sen vi har 1 minus negativ 2 är lika med. Vi har negativ 6 dividerat med 3. Den här blir positiv, så vi har 1 plus 2 är 3. Så vi har negativ 2 som är k. Jag väljer det enklaste. Båda har negativ, så jag väljer den här istället. Så har jag 1 är lika med negativ 2 multiplicerar med negativ 2 plus m. Negativ och negativ blir det positiv 4 plus m. Så har jag 1 där då. Minus 4, så att bli av med den. Minus 4. Så har jag m kvar där. I höger led så har jag negativ 3. Så min funktion är y är lika med negativ 2x minus 3.